Handlar om V5s andra avdelning som sagt. Kvällens tredje löpning. De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i kvällens tredje lopp. Här öppnar mellan hästar 4, A Matter of Time, bra. Startgalopp för nummer 11, Alea Iacta Est. Hängande i tredje spår, nummer 3, Titon, Nicky's Man. På väg ur den första svängen så pressar nummer 5, Gilvål i andra spår på ledaren som dock får svar. Kvar ut i tredje, nummer 3, Titon, Nicky's Man. Samtidigt som 4, A Matter of Time. På väg upp till halvvarvet på 1.10,5. Galopp för 6, Carlos Lucky. Favorit i loppet, 5, 6 någonting, nummer 9, Voyager West. Får nu positionen först. Diskvalificerad nummer 6, Carlos Lucky med Christian Gottfridsson. Voyager West är på väg att avanceras fram här i andra spår. På väg fortsatt i tredje, nummer 3, Titon, Nicky's Man, mellan hästarna, nummer 7, Penny Lane, TB. Men det är nummer 4, A Matter of Time, som kommer upp till kilometertiden 1000 meter där. 13,7. Ut från rygg på ledaren, 5, Ilvåle. Tredje häst, 9, Voyager West. Ut i andra också, nummer 2, Navas. Fjärde par utvändigt av nummer 3, Titon, Nicky's Man, hittat ner i följd av nummer 7, Penny Lane, TB. Längre ner sen i andra spår som femte, sjätte häst, nummer 10, Limus Lacris, följd av 12, GK Design Dream. Ut på den sista bortelångsidan, tre hästar har gått undan och gått fram i täten. Nu är det nummer 5, Ilvåle, som uppvaktar 4, A Matter of Time. Gottas är där bakom, det gör nummer 9, Voyager West. På väg fram som fjärde, nummer 2, Navas. Samtidigt som vi får ledarskifter inför slutsvängen. Nu tar nummer 5, Ilvåle, över täten. Jagar då utav nummer 9, Voyager West, som är på väg upp på utsidan. En bra bit ner till de övriga i spåren, provar långt ner från sista position, 12, GK Design Dream. På väg ut ur den sista svängen så är det övertag för 9, Voyager West och Anders Zachrisson, som är på väg att komma först in på upploppet här, har grepp i andra spår på invändiga 5, Ilvåle. Det är nummer 9, Voyager West, som har en klar ledning och stumnar till lite här den sista biten. 5, Ilvåle, provar att komma tillbaka invändigt, men greppet det har. Nummer 9, Voyager West. Thank you.